Och covid-19 och rehabilitering där då. Vad vet vi och vad vet vi inte? Det är väl alltså en sån här utveckling. Vi har ju aldrig varit med om något liknande som vi är idag i hela. Eller så ska jag inte säga, för det har nog funnits pandemier förut. Men inte i den här utvecklade världen och så som det har inte spridit så här på samma sätt som det gör. Och det har ju ni koll på. Förstås. Så att egentligen så för att vara uppdaterad handlar det ju om att följa med på nyheterna och vetenskapens värld och så vidare. Det finns ju oerhört mycket information om det här. Men det är också jättemycket vi inte vet fortfarande. Jag tänkte visa en bild som forskare så. Jag arbetar alltså vid Umeå universitet och min kliniska del är lungrehabilitering vid Norrlands universitetssjukhus. Och så i övrigt så är jag forskare och lärare på Umeå universitet. Men som forskare så tittar vi ofta efter artiklar och då är PubMed en källa. Det här är en bild, så här ser det ut när man söker. Och i morse så sökte jag på covid-19 efter artiklar, vetenskapliga artiklar. Och som ni vet när det här började, det var ju början av året eller möjligtvis lite in i 2019. Det heter ju ändå 19. Så finns det 72 000 artiklar om covid-19. Nu söker man ju aldrig så här, eller jag söker ju till exempel covid-19 rehabilitering eller fysioterapi eller något sånt där för att smalna ner. Men det totala är det här antalet. Och av intresse kan vara att jag gjorde precis samma sökning förra måndagen, så för 9 dagar sedan. Då fick jag 68 000. Så bara några dagar så har det alltså ökat med flera tusen resultat i vetenskaplig information. I mitt kliniska arbete och i min forskning så jobbar jag med personer med KOL. Och det står på engelska så är det COPD, förkortas det, Chronic Obstructive Pulmonary Disease. Och för skojs skull så gjorde jag en sökning även där. Det är inte så vi söker heller, utan här skriver jag ju rehabilitering eller muskelträning eller fysioterapi eller så och lägger till. Men då ser ni här att KOL, som den första artikeln vid KOL var 1945. Där är det 89 000 artiklar, nästan 90 000 artiklar. På en sjukdom som har funnits så länge som, ja, KOL är ju historiskt sett en ganska ny sjukdom. Men i alla fall, om ni förstår sammanhanget, det finns så enormt mycket information nu kring covid-19 förstås. För att vi behöver mycket information, men det ger också att det är nästan omöjligt att hålla koll på allt som kommer. Så att vi får göra det bästa av situationen. Jag tänkte börja bara med, och det här är ju inga nyheter för er, men jag tänkte ändå lite kort förklara covid, vad som händer vid covid och hur det drabbar oss. Då är det ju så våra lungor, det är... Har ni full koll på, tror jag, hur lungorna fungerar? Att vi har våra två lungor som delar upp sig i luftvägar och de blir mindre och mindre. Och längst ut i lungorna så har vi våra lungblåsor, eller alveoler. Och där ser ni också ett nätverk av små blodkärl som är kapillärer. Och det är dit luften måste komma för att vi ska få ett gasutbyte. Och det är så vi... Det är så kroppen fungerar. Det här gasutbytet är ett krav för att vi ska kunna fungera, leva och vara aktiva. Syre ska in i blodet och koldioxid ska ut från blodet. Så det här är ju hur det är i friskt. Och vad som händer i lungan vid coronainfektion eller covid eller coronainfektion, viruset heter det. Det är att här ser ni, här är vi friskt. Då ser ni hur det här är en alveol, lungblåsa, som omges av ett blodkärl. Och lungblåsan består av två olika celler. Dels är det den här orosa som är där gasutbytet sker. Här ser ni syre och koldioxid som transporteras. Och sen har vi en celltyp 2 där det är ett ämne som heter surfaktant som bildas. Och surfaktant minskar ytspänningen i det vätskeskikt som finns i lungblåsorna. Det finns i hela luftvägarna. Ni vet, vi har en slemhinna med vätska. Och det här är ett måste, för bildas det inte surfaktant, då blir ytspänningen i den här vätskan, vattenskiktet här, blir för stark och då faller alveolerna ihop.
Men det som händer vid när ett SARS-CoV-2-virus kommer in, infekteras via inandning, tar sig till lungan. Då har ni ju sett det här på, man kan ju inte titta på någonting utan att se hur de här infekterar. Men det som händer, det viruset gör, det är att det ger sig på de här alveolcell typ 2. Så surfaktantproducerande cellerna blir attackerade av viruset kan man säga. Så de kan inte producera surfaktant lika bra. Och det var ju det som höll alveolen öppen. I tillägg till det, så som vid en vanlig infektion, vilket virus som helst eller bakterier, så skapas det en massa, det är det vi drabbas av och ni också när man får en förkylning, att vi får mera slem. Och det händer också i lungan. Det som händer i tillägg till det här viruset, det gör att det blir en genomsläpplighet i alveolen som inte brukar vara. Så det läcker vätska igenom alveolen ut mellan blodkärl och alveol. Samma sak händer i blodkärlet här. Om ni ser att det blir som luckor emellan cellerna som blodkärlet består av. Så det läcker ut vätska åt alla håll. Så det händer flera saker som gör att det här gasutbytet försvåras. Plus att alveolen fylls med slem och vätska, celler och vätska som kommer ifrån att det är en infektion. Och då blir ju gasutbytet jättesvårt att klara av. Och går det riktigt illa så får man, det är, som sagt, de här infektoriska parametrarna är proteiner. Så de blir, då fyller det upp alveolerna och då kan vi ju inte få till ett gasutbyte. Och det är det som leder till den här svåra andnöden. Gjorde jag någonting nu? Nej, jag tror inte det. Nu ser inte jag min bild längre. Testa och dela om igen, Karin. Då delar jag om igen. Ja, här. Bra. Så. Ja, så. Det som händer också i det här med att det läcker ut här och det är ju att det kommer in inflammatoriska markörer, proteiner och så som sticker iväg med blodbanan och som sprider hela infektionen i kroppen. Det är ju därför också som vi kommer att få höra sen, inte bara lungorna drabbas vid den här infektionen. Så det här viruset har hittat på en massa sätt att orsaka skada kan man säga i kroppen och sprida sig. Det här är bara en bild som visar en lunginflammation på grund av corona och här har de ju färgat in så det ser ju jätteläskigt ut. Men det här är helt enkelt sekret och det här är också det som heter konsolidering, att luftvägarna lägger igen sig helt enkelt. De blir fulla med saker som gör att vi inte kan få till gasutbytet. Så det här är, det är liksom den skräckscenariot. Men det som är viktigt att veta är att 80% tillfrisknar. Alla blir inte så här svårt sjuka. Ni såg att det var moderat till insjuknande och sever, alltså allvarlig grad. Och 80% tillfrisknar utan behov av behandling. Men som ni alla vet så finns det riskgrupper. Och då har vi åldern och så de här samsjukligheterna. Med kronisk lungsjukdom, fetma, diabetes, högt blodtryck, hjärtsjukdom och cancer. Och så det är ju där vi ofta, de här grupperna som vi hela tiden säger att vi måste skydda. Och så att eran grupp är ju en riskgrupp då, om ni lider av någon av de här sjukdomarna. Eftersom vi pratar här så kan det ju vara så. Jag tänkte berätta lite av det som händer när man har haft covid-19 och som har krävt sjukhusvård. Det här är Socialstyrelsens rapport. Att patienter kan utveckla det som heter akut andningssvikt på grund av den här sjukdomen och då behöver man respirator. Så blir det så där dramatiskt som jag visade på bilden, då kan man behöva respirator. Och ligger man länge i respirator på IVA så utvecklar man någonting som heter IVA. Alltså man får en svaghet i kroppen på grund av IVA. Och lång respiratorvård ökar risken för det som heter post-intensive care syndrome, alltså efter IVA
vård och så är det syndrom. Och det här leder till stora fysiska, psykiska och kognitiva nedsättningar. Alltså det som gör hur vi klarar av att tänka och använda vår hjärna. Det som också det här leder till, jag berättade ju att det här viruset sticker iväg i blodbanan. Det ger en stor proppbenägenhet i kroppen. Och det leder till att många andra inre organ och organsystem kan påverkas. Och det är njurar, det är hjärt och kärl och det är nervsystemet som man har sett att också påverkas. Och det är det vi hör. Och symptomen som rapporteras från de som har krävt sjukhusvård, det är andnöd, hosta. Och det är med eller utan slem. Det är den här kognitiva nedsättningen att man känner att man klarar inte riktigt av att tänka som man gjorde förut. Man kan vara förvirrad. Och så har vi det här med nedsatt lukt och smak. Neurologiskt bortfall i extremitet, alltså armar och ben. Att man, det känns annorlunda eller man har sämre motorisk, alltså sämre styrka i armar och ben. För att man kommer inte i kontakt med dem helt enkelt. Polyneuropati. Nerverna funkar inte riktigt som de ska. Man kan ha ont i musklerna, myopati. Svårt att svälja betyder dysfagi. Och ångest, depression. Och förstås leder ju mycket av det här till nedsatt fysisk förmåga och sänkt balans. Det här är ju en jättekomplicerad sammansättning av besvär. Så då är det stora behov av komplexa, alltså sammansatta rehabiliterande insatser från flera professioner under lång tid. Och det här sa Socialstyrelsen redan i maj. Det här är alldeles färska bilder ifrån Sahlgrenska sjukhuset som ju är ett centrum som ni vet som har haft många patienter. Och det här är de som har legat inne. Och det som är glädjande här, att de som har varit jättesvårt sjuka är den gröna delen av de här tårtdiagrammen, det är de som inte har besvär längre efter 3 månader. Så att då har man inte svårare än tidigare att klara vardagliga aktiviteter. Och man har, nu tar jag de gröna för det är ju ändå det vi tycker är positivt i det här. Trots att man har varit väldigt svårt sjuk så efter 3 månader så har det gått tillbaka hos egentligen majoriteten av patienterna. Så det är positivt. Men det är också kvarvarande och en del, en liten grupp har svåra. Nu delar jag igen här, det verkar som jag blir utkastad lite från delningen. Svåra besvär och det är ju de vi måste ta akt på och titta på hur kan vi hjälpa dem. Det kommer jag till senare. Det finns också många studier som pågår som ni kanske har hört om. Det här är en Covid Symptom Study heter den. Sverige är med. Det är både i USA och London, eller Storbritannien och Sverige. Och det här är en app-studie. Så att här rapporterar man in symptom. Och då har man fått väldigt bra information från personer som inte bara har legat på sjukhus. Utan det här är ju personer ute i samhället som kan ha varit hemma. Och i genomsnitt då så hade de symptom i 11 dagar. Sen så är det några, en av 7 hade symptom i 1 månad, en av 20 hade symptom i 8 veckor, men en av 50 hade faktiskt symptom i så länge som 3 månader. Och det man såg är att ökande risk för långtidscovid, som egentligen efter 2 månader, det var med ökad ålder, ökad BMI och om man var kvinna. Så här kan man ju tänka lite, det som ni har säkert hört så har det ju varit vanligast de som läggs in på IVA och på sjukhus. Där är det vanligare bland män. Men att få en sån här långtidscovid är vanligare bland kvinnor. Och varför det är så vet vi inte. Och ju fler olika symptom som patienten hade initialt, jag kommer till det, desto högre risk var det att drabbas av den här långtidscoviden. Och det som var lite intressant här, hos yngre personer så innebar astma något högre risk för just långtidscovid. Men inga andra grundsjukdomar, alltså det här som vi har hört med KOL eller hjärtsvikt eller diabetes. Det var inte några grundsjukdomar som befanns öka risken i det här materialet. Det måste man alltid säga, för det finns så många studier som pågår.
Sen har vi en svensk covidundersökning och det tänkte jag var lite intressant eftersom vi bor ju här och om det är någonting med miljön som påverkar så är det intressant att se hur ser det ut här i Sverige då. Och det här var en enkät till de som har haft kvarvarande symptom 3 veckor efter insjuknande. Och det gavs i början av sommaren då. Det här, majoriteten av de här har inte legat på sjukhus. Ser att det var drygt 2000 som svarade och flest kvinnor. Och åldrarna ser ni att det var flest mellan 40-50 år. Och sen var det 50-60 och så var det de lite yngre och det var minst många i den lite äldre åldersgruppen. Och då var det så att det vanligaste var att man inte hade någon grundsjukdom alls. Och hade man någon grundsjukdom så var astma och fetma eller övervikt fetma vanligast. Sen var det blodtryck och migrän. Det var 80% av dem som svarade. Man skulle ju haft symptom i 3 veckor, men 80% hade haft symptom i mer än en månad. Hälften hade varit sjuka i mer än 2 månader. Och 18% hade varit sjuka ytterligare längre tid då, i den här undersökningen. Av de här personerna så uppgav 8 av 10 att de hade haft symptom som de aldrig tidigare hade upplevt. Och det som är typiskt också vid covid som är rapporterat mycket, det är att man får sina symptom och sen blir de bra. Sen upplever de att ja, men nu är jag nog frisk, men då kommer de tillbaka. Så att det man pratar om en cyklicitet i symptomen, att de kommer och går och det är väldigt typiskt just för de här problemen. Och här är nu radda av, det här är nog inga nyheter, men det här är en radda, det är från svenska covidundersökningen. Vad som hände när de just blev sjuka i insjukningsfasen. Och då är det ju förhöjd kroppstemperatur och värmevallningar. Det finns lite teorier till varför det här, det är också viruset som påverkar faktiskt uppe i hjärnan, värmecentrum, temperaturcentrum där. Den här tröttheten, ont i halsen, torrhosta, kraftig huvudvärk, illamående, diarré, bröstet, hjärntrötthet och yrsel rapporterades då direkt när man blev sjuk. Sen när man under första veckan så blev det var samma problem, men i tillägg så fick man också förhöjd puls. Man upplevde hjärtrusningar, kraftig eller lindrig andnöd. Den här hjärntröttheten som ju rapporteras, som också kallas för hjärndimma och koncentrationssvårigheter. Och störning i reglering av kroppsvärme och förlorad lukt eller smak. Det var under första veckan. Sen kommer vi till de här som är den som kallas då långtidscovid eller längre i återhämtningsfasen. Samma som tidigare. Det som man ser nu är, då är det bara lite och lindrig andnöd. Så att det har sänkts lite grann besvären enligt den här undersökningen. Men nu är det istället muskelvärk som rapporteras. Att man kan ha fått värk i nacken. Man har fått problem med sömnen och också ögonen. Så att det varierar symptomen i det. Det här är en studie som kom ifrån, det här är sjukhusvårdade personer. Men den här bilden visar ganska bra, det är samma symptom här fast de står på engelska som jag har tagit upp. Och när man har den akuta fasen, då ser ni, då är det ju en väldig mängd här och det är lite blandat, en del är vanligare än annat. Men efter 2 månader där man tycker då att långtidscovid börjar, då är det den här tröttheten som är kvar. Det är dyspnén som man upplever. Det är ledvärk. Det är lite tryck eller smärta över bröstet. Hosta. Och att man har svårt att somna. Zika, det är Sjögrens syndrom. Och det här är att näsa och ögon rinner lite grann. Och det här är ett krångligt ord, det här är smak och lukt och så. Så då ser ni att det är minskade symptom och de här är vanligare vid när man har en längre tid sjukdom.
Och då är det, nu kommer vi in på det här med rehabilitering. Som ni har, när jag har raddat alla de här symptomen som ju är hur mycket varierande som helst. Och det är det vi inte känner igen sedan tidigare. I vissa problem har det funnits liknande. De här stora IVA-problematiken känner man igen från de som tidigare har legat på IVA länge. Men i övrigt så känner vi inte igen den här stora variationen. Men det här gör ju också att vi måste ha ett brett testbatteri för att veta vad ska vi göra? Hur ska vi kunna rehabilitera nu personer? Och det här är ett antal tester som vi i Sverige har kommit fram till bör göras för att undersöka vilka problem man har. Så muskelfunktion. Då kan man använda ett så kallat sit-to-stand-test som används. Många av de här testerna kommer faktiskt från lungrehabilitering. Här sätter man sig och reser sig upp så många gånger på 60 sekunder som man kan. Balansen är ju hört och då så använder man de skalor som vi kan sedan tidigare. Det finns olika skalor och instrument för det. Gångtest, då används 6 minuters gångtest. Det är ett jätteviktigt test som också används i lungrehabilitering. Och här mäter vi förstås saturation, alltså syremättnad och puls. Och jag kommer till det också, borgskattning. Nu försvann min delning här, den hoppar liksom ur. Det här, som sagt, pulsoximetri är jätteviktigt. Så här har man pratat om att alla som träffar de här patienterna, oavsett om det är primärvård eller sjukhusvård eller kommun eller så, måste ha möjlighet att mäta syremättnad. För det har man sett är ett problem för de här patienterna. Och borgskalan kommer jag tillbaka till, men det har kanske några av er varit med om. Och den är både viktig att använda i test. Det är en sån här 10-gradig skala som går från 0 till 10. Men det är också ett väldigt viktigt verktyg för oss när vi pratar kring rehabilitering, på vilken nivå man ska ligga där i andfåddhet, framförallt andfåddhet men också bentrötthet. Andningsmuskelstyrkan, alltså vad har jag för kraft att andas in och ut, är påverkad. Och då mäter man maximal inspiratorisk styrka och maximal expiratorisk, alltså in och ut så hårt man kan. Och så får man se om man behöver träna sin andningsmuskelstyrka. Sen är det ju mycket andra professioner som är jätteviktiga. Och det här är bedömning i personlig vård. Så det är arbetsterapeuter som gör en bedömning i aktiviteter i dagligt liv. Det är också förstås påverkar det här livskvaliteten. Kallas då självskattad hälsa. Och det här är också frågeformulär som är generella som vi använder i många olika alltså grupper av personer så vi kan jämföra och se vad händer och hur utvecklas livskvaliteten. Det är också viktigt att se funktionellt status som det heter. Det finns en skala på hur klarar man av dagliga aktiviteter, funktionella aktiviteter på olika sätt. Vi har pratat om kognition, alltså hur man klarar av lättare uppgifter med, eller lättare och svårare uppgifter med hjärnan. Det har ju att göra med det här med hjärntröttheten och kan jag vara i rum där det händer mycket samtidigt eller går inte det och kan jag lösa en enkel uppgift. Så det finns kognitiva utvecklade test. Nutritionen är också jätteviktig för man har sett att man kan tappa i vikt av den här sjukdomen. Och gör man det så är det som vanligt, precis som vid KOL, det är väldigt negativt i vikt för då har kroppen inga resurser att hantera besvären. Och det är vanligt med nedstämdhet och depression och det måste vi också utvärdera med då instrument. Det är många förkortningar där men det är inte meningen att vi ska gå igenom dem. Så det är mer för vårdpersonal att förstå vad man ska använda. Så insatser då vid rehabilitering, det beror ju förstås på fynd vid tester och vad patienten berättar, alltså anamnes. Vad är det som är jobbigt? Vad är det som går bra? Vad är det som går mindre bra? Och hur mycket klarar jag av att göra av olika saker? Och då, som ni förstår, så är det ju också många olika professioner, alltså yrken som måste vara med i den här rehabiliteringen. Självklart läkare, fysioterapeut, sjukgymnast, arbetsterapeut, kurator, psykolog, dietist, logoped. Det här är minst de som bör vara med eftersom det är de här problemen som man har sett
Och är inte alla med så måste man kunna skicka frågor till respektive profession för att det ska kunna bedömas. Det man pratar om, och det här är ju egentligen också taget ifrån lungrehabiliteringen, att jobbar man så här så måste man hela tiden med patienten i centrum ha ett teamarbete som inte bara går ut på att patienten träffar kuratorn och går hem, utan då ska man kommunicera det till resten. För det kan hända att just nu så är det ingenting annat än kurator som behövs. Därför att det är precis de problemen som är de stora just nu. Och då får andra professioner backa lite just nu tills att patienten själv känner och förklarar att nu kan jag ta del av annat. Till exempel, går man bara ner i vikt så kan jag som fysioterapeut inte lägga på ett träningsprogram. Och träningen måste vara anpassad på ett annat sätt än som till exempel vid lungrehabilitering. Så det här är jätteviktigt att det sker en kommunikation mellan professionerna också. Och insatserna förstås beror på vad har vi hittat vid tester. Både internationellt och också nationellt anses ju lungrehabilitering som finns utvecklat. Det anses vara en bra modell. Men eftersom det är så mycket mer komplext så behöver det kompletteras med ytterligare kompetenser som jag har varit inne på. För att inom lungrehabilitering har vi inte alls koll på hur jobbar man med kognitiva besvär till exempel. Och är det mycket smärta då måste man ta in experter för respektive besvär. Det som har kommit upp just vid covid, det är att, och här får man ju som fysioterapeut i lungrehabilitering tänka om lite grann, att man kan behöva ta det faktiskt lite lugnare än framförallt i början och se, så att pusha för mycket vid när man ska komma igen är inte så fördelaktigt, har det kommit fram då. Man kan behöva träna på att ha rätt tempo och ta pauser och planera och prioritera. Och det här är något som arbetsterapeuter jobbar väldigt mycket med på ett bra sätt. De har system och verktyg för det. Och återigen, det är jätteviktigt att man får göra tester för att veta hur ska man kunna genomföra det här. Och behövs det ytterligare undersökningar? Man har pratat om att istället för att berätta hur trött man känner sig, fatig är ett annat ord för en sån här generell trötthet, så kan man prata om att man beskriver vad har jag gjort idag och så att man har för en dagbok av aktiviteter. Nu kastades jag ut igen, då ska vi se. Jag går in. Så. Och som sagt, Borgskalan som jag nämnde är jätteviktig. Och den ser ut så här om ni inte har sett den. Men den går från 0, om vi tänker andnöd, då är det ingen andfåddhet alls. Och så går den till 10, det värsta man har upplevt. Och då är det så att i vanliga fall, det är någon som har varit med i lungrehabilitering eller hjärtrehabilitering, då kan man kanske ligga på att vara ganska starkt andfådd här utan problem. Och det kan vara att man ska ligga här och så ska man gå ner igen till lite, man kan träna intervaller och sådär. Men vid covid så ska man initialt inte pusha sig så mycket mer än 3, har man sagt, både internationellt och nationellt. Därför att vi måste först se hur reagerar kroppen på det här. Vi har för lite kunskap för att veta. Och det rapporteras också att det går inte. Man blir för trött om man pressar sig för mycket. Och lite grann om långtidscovid då, det som också, det finns ju väldigt mycket fina program nu. Vetenskapens värld var ju jättebra här om veckan. Bland annat, och sen är det mycket andra på radio och sådär. Men det som är lite problematiskt för vissa, det är att det här med nu är det ju så svårt att få testtid för tester också. Men vill man veta om man har haft covid så kan man ju antingen ta ett antikroppstest. Och har man antikroppar så är det inte så mycket att diskutera. Men det kan vara så att man faktiskt har haft covid utan att ha ett positivt antikroppssvar. Det kanske ni också har hört. Och då börjar det nu komma fram att man måste, i sjukdomshistorien, man måste ställa vissa frågor och göra vissa tester för att då kunna diskutera. Men du kan nog ha haft covid i alla fall, eftersom det visar sig att alla inte utvecklar antikroppar. Och det här med långtidscovid,
Det kan delas in i 4 olika grupper. Man kan ha problem med återhämtningen. Eller så har man en, och det gäller både mentalt och fysiskt. Eller så har man en ren fysisk utmattning. Med att man klarar inte av att gå eller röra sig. Det kan vara vältränade individer som, och unga som är ute och tränar och springer maraton. Som har svårt att prestera på 6 minuters gångtest till exempel. Det är också att man har påvisade skador på organ. Och också det här med att man kan ha vandrande symptom, att man kan först ha muskelsmärtor och sen så blir det lite mer andnöd och sen blir det lite annat. Och det här är ju svårt att liksom få grepp om förstås. Det som är väldigt viktigt att fokusera på det här med skador på organ är att det finns ju fantastiska historier på. Jag har träffat patient som har sett deras lungröntgen har sett helt fruktansvärda ut om man diskuterar lungtransplantation. Men sen har tiden gått och lungröntgen börjar normalisera sig. Och det är också någonting som vi har tidigare så har vi inte sett den utvecklingen. Och det är ju positivt så att vi får ha lite hopp här. Det som rapporteras lite kort är att allt fler personer söker vård utan att ha varit svårt sjuka. Alltså man har inte varit inneliggande initialt på sjukhus då, utan man har skött sig hemma och så får man besvär som inte går över. Att symptomen förvärras och hänger kvar. Återigen så ser man då att den här långtidscoviden verkar vanligare bland kvinnor och det kan vara tidigare vältränade så att det, liksom, det är någonting annat som förklarar varför just de har fått. Ett tillstånd som har nämnts är det som kallas för POTS. Och det har med att man kan bli yr när man ställer sig upp. Posturalt har med hållning och kroppsposition att göra. Och att hjärtat sticker iväg. Tachykardi. Så att man får yrsel och hög puls. Och det är någonting man måste vara varsam för. Man kan ha normal spirometri och lungröntgen men ändå vara väldigt andfådd. Och då behövs andra tester. Teorin till varför det blir så här konstiga saker det är att immunsystemet går som de kallar det bärsärkagång. Och varför det gör det vet vi ju inte. Så det var det jag tänkte säga om covid och rehabilitering. Jag sitter med i det som heter Nationell arbetsgrupp för post-covid. Så vi jobbar mycket med och just nu håller vi på att ta fram ett frågeformulär som ska läggas på 1177 för att personer som har haft eller tror att de har haft covid-19 ska kunna svara på en hel mängd frågor just om de här symptomen som jag har tagit upp här och beskriva. Så får läkare och vårdpersonal bedöma tillsammans med patienten vad kan det här vara om det är så att man inte har ett antikroppstest till exempel. Och så ska man få förhoppningsvis då den hjälp och stöd som man behöver utifrån vilka problem man har. Om jag då kort går in på det här med att det är väldigt problematiskt för många personer som har behov av och tidigare har gått i rehabilitering och träningsgrupper för sin hjärtsjukdom eller lungsjukdom. Så är det här i Umeå så hade vi bröt ner, vi stängde all lungrehabilitering i våras. Men sen öppnades det upp igen i höstas och jag tror att det har varit så på många ställen. Att patienter har kunnat komma in igen och vi har ju de här följeråden och nu jobbar vi med munskydd och visir och så vidare om vi gör saker som kan riskera smitta från oss till patient eller från patient tillbaka. Det är framförallt att vårdpersonal ska inte smitta patienter. Men det som har hänt hos oss nu igen är att nu i den här ökningen så har det dragits ner. Nu får vi inte ha får vi inte träffa många patienter samtidigt. Vi hann ju knappt ha någon coolskola till exempel. Och grupperna har kommit igång lite grann men nu får gruppverksamheten gå ner igen. Så det är ett jättestort problem. Och det som kommer mer och mer, det finns internationella erfarenheter av det. Det är ju det som kallas för telerehabilitering. Och det är lite grann det vi håller på med här. Att man sitter vid en dator eller telefon eller platta. Och kommunicerar och kan ta del av träning eller övningar på distans. Vi har utvecklat Coolwebben som tillsammans med Hjärt- och lungsjukas riksförbund med stöd av dem
så har, finns den tillgänglig. Och där finns det filmer och träningsprogram och information hur man gör vid andnöd och så vidare. Så det är ett sätt att ta del av lungrehabiliterande insatser på distans om man måste det. Och det kommer andra utvecklingar av sånt, såna verktyg. Men det jag kan säga är att man ska ta alla möjligheter till aktivitet och röra sig som finns. Hemma kan vi jobba med som sagt uppresningar, eller som sagt, men det här testet jag pratade om. Se till att försöka göra några extra uppresningar när ni sätter er ner. Gör 5 stycken uppresningar om ni kan innan ni sätter er för att äta eller så. Orkar man gå ut, så gå ut en kort sträcka. Man kan gå ut utan att träffa folk och försöka hålla avstånd och så vidare. Ute i friska luften så är det ju, då får vi ju väldigt mycket positiva effekter och respons av det. Så att det är helt enkelt, nu ligger ju väldigt mycket tyvärr på varje enskild individ. Och jag vet att det är många som gråter för att bassängträning har ställts in. Och man kan inte kanske vara aktiv på annat sätt. Och det är inte annat än att beklaga just nu. Men då får man försöka, kan jag gå upp på tå och ställa mig på tå, så gör jag det nu. Ska vi se om jag kan fixa med det då. Delar jag nu eller? Ja. Jaha, då ska vi se hur slutar jag dela då? Men måsen är väldigt trevlig att titta på. Ja, det är bra. Den kanske är trevligare. Det är från ja, mitt paradis på jorden. Så att ni kan få fortsätta se den då. Eller? Nej, nu har vi uppmärksammat dig här, så att nu är du i helbild och vi andra är här under dig. Så ja. Nu är det liksom föreläsningsbild här, verkligen. Så tack så jättemycket, Karin. Supertack för ett intressant och lärorikt föredrag. Det var, jag lärde mig mer på den här halvtimmen när jag försökt leta på nätet själv. Man ska prata med experter, verkar det som. Vi har fått in lite frågor. Men jag tänkte faktiskt börja med att höra hur det har varit för dig. Hur har din arbetssituation och vardag förändrats sedan i våras? Jo, men det är nog som för många att man har, jag har jobbat jättemycket hemifrån. Jag har, och via nätet som jag sa initialt här, så har det ju varit, alltså man sitter i såna här möten i princip hela dagen. Det är ju som man måste planera in att men nu måste jag faktiskt få ställa mig upp eller gå och hämta ett glas vatten. Eller, för det blir så lätt att man åker, man säger ja, men jag har möte fram till 10, då tar vi nästa möte fram till 10. Och så sitter man fast i datorn bokstavligen. Så det är förstås en utmaning. Det har ju varit väldigt mycket, för mig personligen så blev det så att jag faktiskt pausade mitt kliniska arbete. För jag jobbade själv inte med covid-patienter. När Umeå drabbades, eller vad man ska säga. Det var en annan organisation. Och eftersom inte vi fick in personer till lungrehab, så då blev det att jag jobbade mer på universitetet då. Tiden fram till sommaren. Sen blev det däremot så att jag jobbade igen. Och då blev det dubbelt så mycket klinik. Och ta igen de patienter som inte hade fått komma under våren tog vi in, så att vi kunde träffa dem. Och det var väldigt bra, tycker jag, positivt, och patienterna kom faktiskt, det var någon som sa att nej, men jag vågar inte eller så, då kunde man ta det per telefon för att kunna följa upp i alla fall. Det har, som sagt, jag kom ju in i den här naggen som det kallas för, nationella arbetsgrupp för covid, och det har varit, vilket jag förstår, och det ska det vara, det är otroligt mycket arbete med det. För att vi ska försöka samla så mycket kunskap och komma ut med information. Och det är ju massa andra personer också, experter som framförallt jobbar med covid-patienter. Och det är vi många professioner, så det känns väldigt bra, det arbetet. Och så är det ju, ja, sen är det ju allt annat forskning. Vi håller faktiskt på nu, precis är i utvecklingen av att ta fram ytterligare ett e-hälsoverktyg för personer med KOL. Och då hade vi planerat göra
co-creation som vi säger, samskapande, att patienter med KOL, deras anhöriga, vårdprofessioner skulle i workshops vara med. Men vi fick ju snabbt göra om det till digitala workshops. Men det har gått jättebra. Och alla har kunnat vara med på det. Och vi har haft 5 av 6 workshops nu. Så vi håller på att ta fram ett verktyg som man faktiskt ska kunna mer än KOL-webben kunna både erbjuda och ta del av lungrehabilitering på nätet. Och det här har vi ju planerat i flera år innan covid kom. Men nu har det ju blivit lite mer bråttom med det, eller vad man nu ska säga. Det prioriteras. Ja, precis. Ja, precis. Det har ju vi också märkt, att plötsligt så går det att göra en massa saker som förut kanske var lite så där långt ner på listan. Mm. Det är helt plötsligt jätteviktigt. Mm. Vi har som sagt fått några frågor från chatten här. Den första frågan var, hur är det med när man har extra slag utan att pulsen ökar, frågar Yvonne här. Jag vet inte specifikt vad som menas, men det kanske du vet. Ja, alltså extra slag utan att det kan ju vara ett hjärte. Jag vet inte då om det är till följd av covid som man tänker på då. Det jag har förstått vid covid är att pulsen ökar, att hjärtat slår flera slag. Mm. Sen så kan det ju vara att man får arytmier, och det kan vara att hjärtat liksom fladdrar till lite grann. Och då ibland känner man det, och då kan det vara att pulsmätaren, beroende på vilken pulsmätare man har, inte registrerar de extra slagen för att det går för fort eller det inte är. Nej, jag kan svara det. Jag vet inte att jag haft covid, men jag fick däremot extra slag efter 2 månader. Ungefär när jag hade haft det med hosta och lite som förkylning. Jag tolkar det mer som en vanlig förkylning. Men okay. Sen jag fick de här extra slagen, så att det var så mycket med att jag var faktiskt upp på sjukhuset med det. Men ja, det ligger i. Så att jag vet inte, det kanske var något som jag hade fått ändå, men jag tänkte bara, för jag såg att just det där med extra slag var en effekt efter covid också. Ja, det är ju jättebra att du tar upp det där, därför det här är problemet. Jag kan ju inte säga vad som gäller för dig, men som ni ser, hela den här långa listan med symptom är ju förstås sånt som vi kan drabbas av i alla fall. Ja. Det är massa saker som kan leda till det ena och det andra, och då är det ju jätteviktigt att är nu lite nervös, tror jag, för att de ska få hur mycket som helst. Alla tror att de har haft covid därför att man tickar av någon av de här symptomen. Och har man haft covid eller har man besvär, så ska man förstås få hjälp. Men samtidigt kan det inte bli att alla kommer i covidfacket, för då blir det fel åt det hållet. Ja. Mm. Så det är jätteviktigt att man hittar vi måste hitta ett testpaket som är, men har du det här bara, då kanske det inte är det. Men har du det här och det här och det här och det här och det här, då talar det nog för. Ja. Men det är bra att jag fick fråga i alla fall om det. Ja. Tack så jättemycket för frågan, Yvonne. Vi har fler frågor här. Hur är det för patienter som har IPF lungfibros och äter bromsmedicin Esbriet? Som tar ner immunförsvaret. Är man mer utsatt för risk för covid med denna medicinering? Det skulle jag väl säga, att på grund av att immunförsvaret sänks, så alla de som tar sådana mediciner, då är man ju generellt mer utsatt för en ökad risk att smittas av vilken infektion som helst. Eftersom då är immunförsvaret inte lika. Alltså då tar av behandlingen av fibrosen gör att man måste sänka immunsvaret. Så det är ju en ökad risk, och då är man ju en riskpopulation definitivt och ska hålla sig till alla rekommendationer som gäller för dem. Mm. Jättebra förklaring där. Jag ville bara haka på där, någonting som jag har uppfattat är ganska svårt att förklara för allmänheten generellt, och det är kanske någonting du kan reda ut. Och det gäller just det här med risken att bli smittad versus att man blir mer allvarligt sjuk. För att jag har förstått det som att det blandas ihop. Att man, liksom, att man tillhör en riskgrupp innebär inte, som jag har förstått, att man har större risk att bli smittad och få viruset. Utan det är att konsekvenserna kan bli värre av det. Stämmer det?
Precis, det är helt riktigt. Och det där reagerade jag på ganska mycket i våras när hela det här drog igång. Att det var att alla skulle, alla i riskgruppen skulle isoleras. Alltså man fick inte gå ut och det spreds sån rädsla och så. Men det är inte det att vi, det är inte så att viruset hoppar på personer med riskgrupper lättare. Man smittas precis likadant. Följer man de här 2 meter så är det, om jag har en KOL-patient i ena sidan och en smittad här, så är det inte att KOL-patienten drar åt sig det snabbare eller enklare eller så. Men är man redan sjuk i systemet som blir drabbad, då har man en större risk att bli mer svårare sjuk. Och det var faktiskt i Vetenskapsradion nyligen, ni kanske hörde det, så var det en svensk studie som fann, och det tyckte jag inte var så över. Jag tyckte snarare att det var överraskande att det inte har kommit upp tidigare. Ja, det är tråkigt i sig, men egentligen är det inte så konstigt att personer med lungsjukdom innan, kronisk lungsjukdom innan, som blir svårt sjuk och läggs in på IVA, de har svårare att överleva det. Och om man då tänker att, ja men, har jag hälften av min lungfunktion kvar innan jag får den här svåra sjukdomen, så är det förstås svårare att klara av den infektionen. Men är man inte, däremot är man immunsupprimerad som den förra frågan, då är det en helt annan grej. Då har man större risk att bli enklare. Men är jag inte det, har jag ingen sån medicin, så jag kan bli svårare sjuk, men jag blir inte lättare smittad av det. Så att det är därför man fortfarande säger, och jag helt klart, kan man komma ut i utomhus och vara fysiskt aktiv på något sätt, så ska man försöka göra det. Och det är ingen ökad risk i luften eller så. Att det är snarare en ökad risk att man blir mer sjuk om man stannar inne. Alltså mer sjuk i sin sjukdom, i sin grundsjukdom. Just det. Och det där måste ju vara en jättesvår avvägning. För jag tänker att fokus är så stort nu på covid-19. Och det är liksom, alla försöker undvika att bli smittade. Och då stannar man inne väldigt mycket, som du säger. Och det här återknyter ju till den här enkäten som vi gjorde med våra medlemmar. Och just att ungefär hälften har ändå minskat sin fysiska aktivitet. Och då pratar vi ändå med personer som har en eller flera kroniska sjukdomar. Hur tror du att det kommer påverka folkhälsan om det fortsätter så här? Ja, tyvärr inte åt det positiva hållet. Utan för det är ju gammal forskning, och det har gjorts så mycket på att röra sig är det kroppen gjord för. Så gör vi inte det, så får vi ju, då kan vi ju få andra, jag kan ha en grundsjukdom, men då får jag andra sjukdomar som konsekvens. Och jag förstår det här dilemmat med att man blir ju livrädd för att, det är ju som en skräckpropaganda nästan, att nej men vi får inte, och statsministern säger, och vi ska inte, och då tolkar man det som att nej men jag får inte gå ut. Jag får inte vara ute bland folk. Men vara bland folk och vara ute är 2 olika saker. Och kan jag av olika anledningar, jag har så ont i mina knän så jag kan inte gå ut, eller jag har en sån svår KOL så jag orkar inte, det enda jag orkade var att ta mig till rehabiliteringen, då är man i en svår situation. Men som jag ser det, och det är inte jag som har sagt det, men man måste hela tiden tänka, ja, jag kan inte göra allt varje dag, men jag kan göra något varje dag. Jag måste hela tiden se vad, hur kan jag röra mig? Handlar det om att sträcka upp armarna ovanför huvudet? Eller en sak som jag har fått ändra mig, som jag vill säga, det är, jag har blivit enormt överraskad nu under den här tiden av de KOL-patienter och fibrospatienter och andra patienter, har tagit till sig Sofia, gympa med Sofia. Och först var jag lite sådär, ja men hon anpassar inte riktigt sina övningar till lungpatienter. Men sen tänkte jag, dels tror jag hon har blivit, gör hon det nu till en större utsträckning. Och så spelar det ju ingen roll, alltså om jag som lungpatient eller hjärtpatient vet att jag måste hålla det här tempot när jag jobbar med uppresningar. Sofia kanske håller ett annat. Jag måste använda min andningsteknik när jag jobbar med uppresningar. Häng med Sofia så gott ni kan. Kan ni göra 5 av hennes 10 eller 12, så är det toppen. Hon är ju också en fantastisk person som kan motivera och entusiasmera. Så häng med alla sådana möjligheter ni kan.
Ja, precis. Jag brukar tänka på samma sätt själv när jag försöker hänga med min sambo. Det är inte alltid så himla lätt kan jag säga. Hon sätter fart. Men det har också kommit en till fråga på just det här temat. Jag är 44 år, testades positivt för covid-19 för 2 veckor sedan. Lindriga symptom. Mer andfått än vanligt nu, men inga andra symptom är kvar. Hur mycket ska jag pressa mig själv på mina dagliga promenader? Jättebra fråga, och det var det jag pratade om lite grann. Den här Borgskalan är bra, men att man initialt innan man vet om det var 2 veckor sedan som det var positivt så, och lindriga symptom, så får vi hoppas att det stannar där. Men det har bara gått så kort tid så att jag skulle rekommendera att ta det lite, ha på måttlig intensitet, alltså måttligt andfådd. Man brukar säga Borg 3, då ska man kunna promenera och prata samtidigt. Det kan vara ett bra nivåbestämning. Så det brukar man säga Borg 3, alltså måttlig andfåddhet. Så det bör man hålla, om jag kommer ihåg rätt nu, så har man sagt att de första faktiskt 6 veckorna så ska man vara lite försiktig med att pusha. För att de som har långtidscovid säger också att gör man, pushar man för mycket så får man smällar tillbaka. Och det är ju det vi vill undvika. Och vi måste också veta vad är det för någonting som händer så att det inte, ja, så man inte orsakar något annat besvär. Men sen kan man ju känna, alltså är jag helt frisk, har jag ingenting, då kan det ju vara så att, ja men då kom jag lindrigt undan och jag kan fortsätta som vanligt. Det känner man nog. Men har jag problem kvar med någon andnöd eller ja, symptom som jag inte riktigt känner igen, så ska man vara lite försiktig helt enkelt initialt. Vi fortsätter på temat just med träning då. Är det bra att träna musklerna vid KOL oavsett hur grav KOL man har? Det är det. Vid KOL så är det jätteviktigt att träna musklerna och inte bara, ja, det är bra. Och oavsett hur grav KOL man har. Man har sett fantastiska resultat på personer som har haft väldigt stora nedsättningar i sin muskelstyrka och funktion. Gör man det på rätt sätt, alltså med andningsteknik, och man kan börja träna en arm i taget till exempel, för att inte belasta. Tränar jag båda armarna så behövs det ju mer syre till båda armarna. Det kan vara för jobbigt initialt, så då kan man träna en arm i taget och samma sak ben. Så att man kan dela upp musklerna lite grann. Och det finns information, den informationen finns också på Coolwebben till exempel. Hur man kan lägga upp ett träningsprogram utifrån det tankesättet. Och det vet vi att oavsett, har man mild sjukdom så är det värt att börja träna. Har man jättesvår sjukdom så är det värt att börja träna eller vara fysiskt aktiv. Man behöver heller inte alltid tänka träning, för det kan vara lite för stort begrepp. Men att röra sig är det viktiga. Precis, det där är någonting som vi försöker prata ganska mycket om, just att det betyder olika för olika personer och att det behöver vara individuellt anpassat. Att fysisk aktivitet är viktigt då. Ja, men om det är så, jag brukar säga, alltså sådär, jag hade haft en intervjustudie om det där och då säger de, nej men träning är ingenting för mig. Ja, det är bra för de som kan, men inte för mig. Samtidigt som de står och gräver i sina trädgårdsland och kolonilotter och cyklar upp för backar. Och för mig är det träning. För mig som fysioterapeut är det fantastiskt bra träning. Men man säger det inte själv och då kan man bli lite rädd för, nej men jag ska inte träna, det kan inte jag. Men det precis som du säger, det är en definitionsfråga. Och det hänger ju oftast ihop också med hur mycket motivation man har. Har du några tips på hur man kan liksom motivera sig själv att göra sådana här övningar oftare? Ja, det är ju så att det har man förstått också i motivationsteorier. Det är väldigt olika hur olika personer triggas och motiveras. Så där gäller det att hitta någonting som är bra för mig. Det kan vara en lapp på kylskåpet att jag får kryssa så att jag ser varje gång. Och när jag har kryssat 10 gånger så kan jag få någonting bra. Kanske jag får, ja, inte vet jag, en blomma eller en glass eller någonting. Eller så kan det vara att vissa, jag hade en 83-årig dam som hade fått en aktivitetsklocka som hon följde sina steg på. Och det var någon jätteseriös, hon såg kurvor och grejer som hon kopplade till sin telefon.
Det kan trigga att man håller koll på hur många steg jag går per dag. Jag har haft en fantastisk historia om en person som började med 200 steg per dag och han bara bestämde 200 steg per dag i väldigt, väldigt låg aktivitet. Då är det i princip att man kanske ställer sig upp och går till toa några gånger per dag. Han bestämde sig att öka antalet steg varje dag. Det kunde vara, han kunde öka det med 5 steg varje dag, men det skulle vara en ökning. Och efter ett år så gick han 10 000 steg per dag. Och han var gravt, både lungsjuk, hade haft 2 hjärtinfarkter och hade dessutom en leukemi, tror jag. Fantastiskt. Så att det finns olika sätt, men det gäller bara att hitta det som funkar för mig. Liksom. Precis, det är väl ett jättebra råd, just att hitta det som funkar för mig. Och söka hjälp och ta hjälp. För det finns ju ganska mycket hjälp att få i sjukvården. Vi har ju under våren här dock fått en hel del samtal från medlemmar som oroar sig väldigt mycket för att söka vård. Vad skulle du säga till dem? Där är ju det generella. Jag förstår det återigen med tanke på vad som sprids i samhället. Men det generella är att man måste söka vård. Det kan hända att det kan lösas via telefon. Kan det inte det så har vården skyldighet och faktiskt ganska bra funktioner. Att, alltså vi är ju jättehårda. Det gäller ju för oss också. Har jag det minsta ont i halsen eller snorigt, då får jag inte gå till jobbet. Så att, och även oavsett det, så dels är det det första. Och sen så har vi alltid nu då munskydd och behöver vi ha visir och man har plexiglasskivor och så. Så sök vård om man behöver det. Därför att konsekvensen av att inte göra det kan ju faktiskt vara värre än att få covid. Ja, vilka jättebra slutord. Tack så jättemycket Karin. Vi har precis passerat 11 här. Men du ska ha stort tack för att du ställde upp. Jag tror att vi är alla superglada att vi fick möjligheten att lyssna till dig. Det var jättebra föredrag tycker jag. Jag ska också säga det att vi har ju spelat in det här. Vi kommer att publicera det på vår webb, på vår hemsida. Jag vill också slå ett slag för Tillsammans i höst som är en sida som vi har tagit fram där man kan hitta en rad olika aktiviteter för att just komma igång med rörelsen som Karin har pratat om. Så med det vill jag tacka jättemycket Karin. Tack så mycket själv, det var bara roligt. Tack. Hej då. Digitala applåder till dig.